Nu ska vi få höra om en utställning eller ett fotografiprojekt. Love Stories, ett fotoprojekt om människor på flykt. Och de som ska samtala då, det är Åsa Widell från generalsekreterare på UNHCR och Peter Tenhopen som är fotograf. Varsågoda, ordet är ert. Hallå, hallå. Ja, ska jag börja? Gärna. Ja. Hej, jag heter Åsa Widell och jag är generalsekreterare för Sverige för UNHCR faktiskt. Vi är insamlingspartner till FNs flyktingorgan i Sverige. Vårt uppdrag är att samla in så mycket pengar som det bara går till UNHCRs arbete med att skydda flyktingar i hela världen. För det arbetet är extremt underfinansierat. UNHCR har ett superstarkt mandat från FN som innebär att en skyldighet att hjälpa alla flyktingar så länge som de befinner sig på flykt i världen. Och det är länge. Det är svårt att mäta exakt, men en ungefärlig siffra som brukar nämnas är 17 år. Så länge förblir en flykting idag ungefär. Och UNHCR är med hela tiden på vägen. Vi i Sverige för UNHCR har inlett ett samarbete med Peter Tenhopen som sitter här bredvid mig, som är en internationellt känd fotograf och filmare som har fått många fina priser i världen och som nu ägnar sig åt att skildra flyktingfrågan på ett sätt som jag verkligen tycker tar tag i en och får en att känna en gemenskap och närhet till de människor som tvingas på flykt. Det är över 100 miljoner människor idag som har tvingats fly för sina liv, lämna sina hem. Och de har stort behov av stöd och av vår solidaritet. Det mest för oss i Sverige kanske aktuella situationen just nu är ju Ukraina. Där 14 miljoner människor ungefär har tvingats på flykt. Hälften av dem är kvar i sitt eget land mitt i brinnande krig. Och resten har lämnat landet och befinner sig i andra europeiska länder. Framförallt i grannländer. Och allra flest är i Polen. Och där har Peter varit. Där har jag också varit själv och besökt gränsen. Och mött människor som har tvingats på flykt. Som är verkligen precis som vi är. Det hade verkligen kunnat lika gärna kunnat vara vi, känns det som, när man träffar dem. Så nu ska Peter och jag prata lite om vårt projekt som ni kan ta del av i vår utställningsmonter här borta. Och det är en liten smygtitt kan man säga på en utställning som vi kommer lansera först om ett år och som då kommer vara mycket större i omfång i samarbete med Värmlands museum. Men det kommer också vara en utställning som turnerar på länsmuseer i landet. Men titta gärna efteråt på vår fina utställning Love Stories som ni har precis bakom er. Så Peter, vi började prata om det här för ganska många år sedan nu. Och den första resa som du gjorde då, det var ju före pandemin. Den var till Mellanamerika. Stämmer jag. Och till Mexiko. Och följde med The Migrant Caravan, karavanen som var på väg till USA då och försökte skildra då egentligen olika människoöden i karavanen med, framförallt med fokus på egentligen de olika par som reste tillsammans då eller flydde tillsammans då från olika delar då i Sydamerika eller Centralamerika. Hur kom det sig, för det här är ju din idé, att göra en utställning som heter Love Stories. Varför vill du prata om kärlek? Jag jobbar som fotograf, som bildjournalist i 20 år och jag kom på att jag aldrig gjort en berättelse generellt om kärlek i alla dessa 20 år. Ofta har man jobbat med ganska tunga frågor och svåra frågor. Mycket elände. Det händer naturligtvis enormt mycket i världen. Men jag tänkte jag vill vända på det hela. Jag vill göra någonting med kanske, som kanske någonstans är lite mer positiv oavsett att det är naturligtvis
extremt tunga människoöde det här också, men ändå kanske en liten annan fokus på det hela. Men det var också på grund av att jag ansåg, då, när jag skissade på projektet för mer än 4 år sedan, nu började jag skissa kanske för 5 år sedan, att jag tyckte ändå att det politiska klimatet hade förändrats väldigt mycket, polarisering i samhället, många röster som var extremt negativa, och jag ville förklara på ett annat sätt kanske någonstans vad det betyder att vara tvungen att fly, liksom, som du inledde också det här samtalet med faktiskt, att det kunde vara både du och jag faktiskt som är tvungen att fly, vad vet vi i framtiden. Så därför vill jag egentligen sätta fokus på det på ett litet annat sätt då. När du var där i Centralamerika, vad var det för situation som mötte dig? Det är lite speciellt i Centralamerika, för en anledning till att människor flyr där är kriminalitet. Det är lite ovanligt. Det brukar oftast vara statligt eller gerillavåld så att säga, och inbördeskrig eller krig mellan länder, förföljelse och så vidare. Men där är det faktiskt kriminalitet ofta som människor flyr från. Ja, det stämmer nu. Kriminalitet, våld generellt är en av de faktorerna faktiskt, förutom kanske de mera kända faktorerna som eller klimat eller om det nu är liksom våld generellt där är utspritt. Men som i sin tur såklart också kommer utifrån fattigdom kanske, som kommer också utifrån massvis med andra orsaker att det blir våldsam. Det jag egentligen märkte på de här parerna jag jobbade med i karavanen i sin tur, de hade sina olika etapper då, de går från A till B varje dag, det är en väldigt utmätt distans de går varje dag, för att den här karavanen måste kontrolleras kan man säga utav polis och de lokala liksom som är egentligen som har ansvar lokalt då, för att det är så enormt farligt för de här människorna delvis då att bege sig på den här flukten då, för att man reser genom områdena vart människohandel är enormt stor. Risken för unga tjejer och för barn att de blir bortkapade och smugglade är enormt stor liksom. Så de försökte att kontrollera det, och därför blir det en karavan kan man också säga, för att ett sätt att kontrollera egentligen att de faktiskt kommer fram till gränsen i det här fallet då. Av säkerhetsskäl alltså, ja. Så flyr människor tillsammans helt enkelt. Ja, precis. Det blir ju säkrare, och de har fått tillstånd i det där specifika fallet då, att korsa igenom Mexiko då, i det här fallet då. För det är extremt, extremt farligt för som sagt unga kvinnor, unga män. Unga männen används då oftast, de kapas bort då, ut av kartellerna som behöver dessa unga män för vad de håller på med. Drogerna och tjejerna kan hamna inom prostitution eller arbete, vad som... Fick du intrycket att de flesta som flydde visste hur farligt det var? Ja, men det intrycket fick jag väl. De kände sig trygga med varandra, och många... Det var inte många som säger... Det var ju förbjudet också att kliva på okända bilar, men man fick inte det från polisen då. Det finns en bild på här lastbilsflaket. Det var okej, polisen tillät det på grund av att då är de så pass många så kan de skydda varandra. Och många lastbilschaufförer ville vara schysst, och de hade kanske en tom last och kunde göra på det sättet. Men de är nu väldigt medvetna om att det är extremt farligt, det är de liksom. Men sen är det väl såklart att sen hamnar de ändå i händerna på människosmugglarna när man ska gå över gränsen. Och de blir ju ändå framöver väldigt utsatta på andra sätt någonstans. Och de var också medvetna om det. Men sen, det är en sak att vara medveten om det, men en annan sak att uppleva det. Liksom. Men sammantaget kan man säga att människorna vet, de har i alla fall en aning om farorna som väntar dem. Och kanske också hur svårt det är att ta sig in i USA. Exakt. Men ändå flyr de. Hur beskrev de själva vad det var de flydde ifrån? Ja, människor flyr ju, och det är bra att du påpekar det, människor flyr ju på grund av fullständigt misär. Det vill säga att du verkligen inte har en framtidshopp längre i den situationen du befinner dig i. Att du inte kan försörja dina barn längre eller förse dem på morgonen med ett frukost innan de går till skolan, om de ens kan fortfarande gå till skolan. Så det är en extremt svårt övervägning för många par.
par som tar det här beslutet. Och det som slog mig väldigt mycket just i karavanen och fortfarande faktiskt, jag jobbar i Colombia bara för några veckor sedan med gränsen med Venezuela. Det man ser är att människor lämnar just sina barn också hemma. Så de vet att det är så pass farligt. Så de kanske de lämnar sitt 9-10-åriga barn hemma hos mormor eller farmor. För att sedan kanske hämta barnen när de har en möjlighet med flyg eller vad det nu är. Men de är medvetna om det. Men de offrar allt för att kunna lämna just den här enorma, säg, väldigt, väldigt många nämner hungern bara. Och det är inte alltid när vi hör Sydamerika eller Centralamerika att vi tänker på hunger. Hunger är ju ett jätteproblem. Vi hade ju enormt mycket påverkan av klimatkrisen i hela Centralamerika som förstörde både kaffe, ska man säga, odlingarna som var en stor försörjare för många familjer ekonomiskt. Liksom. De försvann för att de fick någon virus i en kaffeodling. Ja, då försvinner med andra ord också ditt levensbröd. Liksom. Du kan inte mata dina barn längre. Och när de här människorna flyr och lämnar sina barn så vet de inte när de kommer att kunna återse dem. Det kan ta många, många år. Exakt. Det är det som är det hemska, för att de går på en oviss resa. Någonstans vet väldigt många att komma in i USA, det är ju i sin tur redan jättesvårt. Men sen att vi sitter i olika förvar och sitter vara på gränsen, det är enormt komplicerat. Mm. Och från Mellanamerika så där du började, så var du nu ganska nyligen i Colombia och mötte flyktingar från Venezuela. Och det är ju en av världens största flyktingkriser som är ganska okänd i Sverige. Vad fick du för intryck där? Hur har situationen utvecklat sig för människor som har flytt från Venezuela och tagit sig till framförallt Colombia, men också många andra länder i Sydamerika? Jag var faktiskt ganska förvånad eller ganska chockad över det. Du har helt rätt. Liksom, Sydamerika, ska man säga, Venezuela. Jag hörde häromdagen att 1 på 5 har flytt Venezuela. Kan ni tänka er? 1 på 5 har flytt ett land. Och det är lite, det är sådana absurda siffror. Men 1 på 5 har flytt. Och ja, de flyttar till Colombia i det här fallet, och när de kommer till Colombia, ja, det är inte helt okomplicerat heller. Liksom. Du kommer där, du har inget boende, du bor i ett skjul vart det blir 50-55 grader på dagen i det här skjulet. Ingen el, ingen vatten. Men de föredrar detta ändå på grund av att det finns ingen möjlighet till sjukvård längre i Venezuela. Sjukvårdssystemet i Venezuela har totalt kollapsat. Och många kvinnor som säger är gravida, de ser ingen annan möjlighet att kanske fly då från Venezuela, att kunna få medisk vård då i Colombia. För det där kan de få se i Colombia. Oavsett om du kanske då bor i ett skjul vart det blir 55 grader under sommardagarna eller under solen då, väljer de alla gånger den där dealen någonstans. För att de vet att då är mitt framtida barn säker, eller de barn jag har är säker när de blir sjuka. Behöver antibiotika, för det finns ingen antibiotika längre i vårdcentralerna, om det ens är snack ens om vårdcentralerna i många distrikter i Venezuela. Nej, och det här är ju en konflikt som på många sätt, alltså den är sorgligt glömd i Sverige skulle jag säga, och det beror förmodligen på att de flesta flyktingarna, de kommer inte till Europa. Kommer de till Europa så kommer de till Spanien, men annars så flyr de till Sydamerika, amerikanska länder, och som har öppnat sina gränser och tagit emot dem. Men det är ju över 6 miljoner människor som har lämnat Venezuela, och det är som var ett land som var Sydamerikas rikaste, som har haft enorma tillgångar på olja, där det fanns en stor medelklass som levde väl. Nu är det misär. Många kan inte ens, det finns inte ens mat så det räcker. Nej, det stämmer. Nej, men du har helt rätt i det faktum att klart är det så, liksom, många gånger är det så, tycker jag generellt, att Sydamerika, Centralamerika är ju inte vara en högst prioritet, säg inom media eller liksom det som pågår där. Men jag skulle nästan vilja säga ibland att de ligger lite före. Du och jag, vi pratade tidigare omkring flyktingkrisen och hur kan den komma se ut i framtiden i Europa. Men jag tror att vi kan på det sättet titta på Sydamerika. Och det kommer bli lika illa här, tror jag, absolut. På grund av klimat, på grund av massiva andra orsaker där också. Så ja,
de har enorma problem såklart. Och då, och nu finns Vela, är det inte ens bara snack om klimat där inte, men det finns ju en stor del av kontinenten där har blivit så enormt påverkat av klimatet faktiskt. Och de människor man träffar och man har jobbat med. Så om det nu är under karavanen eller på andra platser i Colombia, då märker man just klimatet, it's a big thing, liksom. Enormt. Och det blir bara värre och värre. Vi ser häromdagen tornado som rasar i Porto, hela delen där. Ja. Det här är ju flyktingarna som har flytt med karavanen och som fortsätter att flockas, kan man säga, i Mexiko och försöker ta sig in i USA. Det är ju en situation som bara pågår. Vi har Venezuela, men den senaste då är ju Ukraina. Och där var du ganska tidigt under kriget. Du var i Polen. Precis, jag jobbade på gränsen då. För att med tanke på projektet jag jobbar med heter Love Stories, där jag ville träffa de olika par, och i det här fallet inte par, männen var inte, de fick inte lämna Ukraina då, de skulle strida. Men jag ville träffa då, skildra då deras relationer då, den partner som var, kunde fly då. Och det, i det här fallet var det oftast kvinnor och barn då, som jag träffade på olika platser då i Polen då, och gjorde intervjuer med och fotograferade. Så exakt, så det har varit en väldigt, väldigt tidig fas av kriget liksom. Men det var också i den fasen, tror jag nu, att de flesta någonstans trodde att kanske om 2 veckor eller 3 veckor då kan vi resa tillbaka, för det här kommer inte hålla i sig. Och det är en ganska typisk ändå kommentar man fick då. Ja, och jag har hört att det ibland var svårt att få intervjua och ta bilder på, få namn och uppgifter till flyktingar, för de vill inte se sig själva som flyktingar. Upplevde du det också? Jo, men det stämmer nu. Jag tror att, säg så här, att du har ett fungerande liv, du har ett vanligt jobb, du går på morgonen till ditt arbete och du kommer tillbaka på kvällen och du har det bra. Och helt plötsligt är du så pass hotad, då måste du lämna. Men det betyder inte att du är rent emotionell när du korsar en gräns, det vill säga från Ukraina till Polen, att du rent emotionell skulle vilja klassera dig själv som flykting. Det är klart att du inte är en flykting. Jag bara flyr lite grann nu för att senare kunna återvända om några veckor. Jag tror det är en jättesvår sak för människor att kunna uttrycka det. Det är ju faktum att de är flyktingar. Men det är en annan sak att emotionellt kunna uttrycka det och acceptera det faktum också att det som pågår. Ja, och det här är ju en situation som verkligen böljar fram och tillbaka. När jag var där i maj, då var det fler människor som köade för att komma in i Ukraina än för att komma ut ur Ukraina. Men många av dem tänkte ju åka tillbaka tillfälligt. En del hoppades kunna stanna, men vi vet ju också att många flyktingar som har återvänt till Ukraina har upptäckt att deras bostäder är förstörda. Och även om de har kvar sina bostäder så är det väldigt svårt att försörja sig i ett land som är i krig. För man kan inte få lön. Det finns inga jobb. Nej. Alltså, det är inte längre ett fungerande samhälle på det sättet. Det finns ju en enormt, jag skulle säga, och inte minst det som hände igår såklart, när Putin säger att de saker han säger generellt, men framförallt nu, det är enormt oroväckande liksom. Så det är absolut inte ett land man kan återvända till, skulle jag säga, på ett bra tag liksom. Så det är nu, tror jag också någonting i oss också, att vi i våran tur så gärna vill att visst, man vill återvända, man vill gå tillbaka till normalitet. Och det är inte så konstigt när du bor då kanske tillfället i Polen och nej, den staden du kommer ifrån blir inte bombad. Då tror du att du kan återvända till någon form av normalitet som det tidigare var, men så är det ju oftast inte. Det finns ju en brist på massor med saker, olika skolsystem, sjukvårdssystem, liksom, allting är ju upp och ner. Och det krävs ju lugn och ro och fred i ett land om det ska kunna fungera. Kan du berätta någonting om några av personerna som du intervjuade och pratade med? Var det någonting särskilt som du har återvänt till, som stannade kvar hos dig? Men jag tror nu att överlag är det många, många berättelser som alltid hänger kvar hos en, som gör enormt intryck. Jag tror det unga paret som kom förbi här, jag såg de kommande gående på gränsen och
Ja, på något sätt. Det blir så absurt när det börjar snöa och lilla barnen får snö på sig och invecklar i en liten filt. Det blir nästan lite bibliskt. Det blir kanske ett konstigt sätt att uttrycka mig på, men någonstans blir jag såklart också konfronterad med mina egna liksom, tankar och idéer omkring, ja, oavsett om jag har jobbat med krig i 20 år i olika former, varje gång blir man lika förbannad, ska jag vara helt ärlig. Jag känner framförallt när jag pratar med många par och vad de har gått igenom, att jag har en ilska i mig, ska vara helt ärlig. Det finns så mycket orättvisa. Och jag tänkte på att det var en kvinna, hon är inte med på bild här, men hon berättar om hennes man som var före detta polisman, hade dött några år tidigare. Och hon var tvungen att fly på natten med sina barn. Och hon i sin tur, liksom, det enda hon gjorde på natten, hon tog inte med sig några kläder, ingenting. Tryckte barnen i bilen och åkte till kyrkogården var hennes man var begravt. Så gick hon till kyrkogården, satt sig ner vid graven och berättade för hennes man: jag går tillfälligt bort, jag kommer tillbaka, jag tog med barnen till säkerhet. Sen tog hon bilen och körde då till Polen. Då. Och det är sådana berättelser, för att då blir det såklart enormt påtagligt någonstans vad det innebär att vara under så pass mycket hot, den rädslan egentligen då. För det mest kära hon hade var att gå varje dag till kyrkogården och prata med hennes man. Att ha den dialogen, den tryggheten med hon ensam uppfostrade barnen då. Ja, någonting som gjorde starkt intryck på mig när jag var där var att möta en del flyktingar som faktiskt hade dåligt samvete för att de hade det så bra. Vi träffade en ung kvinna som hade flytt med sin mamma och sina barn, och vi skulle intervjua henne och hon började gråta för att hon skämdes för att hon hade det ändå så bra, för att hennes mamma hade fått jobb, kunde försörja dem, hon jobbade själv som volontär för UNHCR, men hon hade haft ett bra liv i Ukraina, hon hade haft en bostad, hon var ensamstående mamma, men hon hade haft en bra lägenhet, barnen hade gått på förskola, hon hade haft bil, nu var allting borta, men hon skämdes för att hon tyckte att hon hade det så bra jämfört med de som hade flytt senare i kriget och längre, kanske längre inifrån Ukraina där det var mycket svårare förhållanden. Ja, men det har jag hört jättemånga gånger, du har helt rätt i det där, för att jag pratar med flyktingar som säger bor nu i jord då, som flydde då, och de säger exakt så. De på något sätt skäms de för att de har så bra nu, deras män, de strider, de befinner sig i enormt svåra situationer, så de går ju runt med så mycket skuld, som i sin tur också är enormt påfrestad för deras hälsa. Ja, och det är någonting som UNHCR arbetar mycket med, ska jag säga, i mottagarländerna när det gäller ukrainska flyktingar, att akut psykisk hjälp för att människor är så traumatiserade och mår dåligt, helt enkelt. Och de vuxna kanske mer än barnen. De vuxna lyckas skydda sina barn ganska långt, men de vuxna är på helspänn och mår väldigt dåligt. Ja, jag kan förstå det. Verkligen. Du har också varit, vet jag, i Turkiet och träffat flyktingar från Syrien. Stämmer, ja. Det var ett tag sedan. Det finns så många flyktingkonflikter, ja, i världen tyvärr. Det var ett tag sedan. Det blir bara fler och fler. Ja, det, som du säger, det blir bara fler och fler. Och den trista det faktum vi lever i idag och också vi kommer inse i framtiden ännu mera. Vi är nu inte riktigt halvvägs med projektet. Som sagt, det ska vara klart om ett år. Ska ställas ut i Sverige, ska resa runt i Sverige till olika länsmuseer. Vilket jag tror är jättebra faktiskt, att det går till olika länsmuseer i hela Sverige. För att människor ska på något sätt ska vara en insikt vad det betyder att fly sitt land, sitt hem. För att ingen vill fly sitt hem. Herregud, jag bor själv här, inte så himla långt ifrån, utanför Jo, och bara tanken att jag var tvungen att lämna mitt hem, liksom. Mm. Den är bara, ja, otroligt, ja, beklämmande, liksom. Och under det år som är kvar tills vi utställningen har premiär så kommer du också göra fler resor. Exakt. Hur ser dina planer ut? Det blir fler resor. Vi måste skildra flyktingfrågan i Afghanistan.
Bangladesh med allt som pågår. Det blir förhoppningsvis Sydsudan, så det finns mycket kvar att dokumentera. På något sätt vill vi inte bara ge såklart den här personliga berättelsen genom de här parerna, men också ge en större bild av flyktingkrisen generellt i världen faktiskt. Du har också träffat några av de allra mest utsatta flyktingarna i världen, nämligen hbtqi-flyktingar. Mm. Så olika typer av gaypar har du träffat. Har du någonting att berätta om där, om de mötena? Ja, det man märker i alla samtal man har är att hur pass hotade många är. Extremt hotade. Jag gjorde några långa intervjuer nu i Colombia, vilket var extremt, extremt viktigt att vi gjorde. Det är nästan omöjligt att kunna göra det i andra länder för att de är så rädda att tala. Så rädda för att de ska bli förföljda, hotas till dött och ja, många är faktiskt lever under dödshot konstant. Ja, och många flyr ju inte bara från förtryckande samhällen utan de flyr ju faktiskt från sina egna familjer. Exakt. Det är verkligen en dubbel förföljelse som drabbar den Exakt. Typen av flyktingar. Bara lite kort, om det är någon som har en fråga så går det bra att ställa den nu. Annars så ska vi nog snart ta och runda av här. Ni kan prata med oss också när vi har lämnat scenen. Ja, och kom förbi vår monter och titta på den fina fotoutställningen så får ni en liten inblick i hur den stora utställningen kommer att bli sen. Och välkomna då. Tack Peter. Tack ska du ha. Tack att ni kom.